Hej! Ja, oh, this is Brassa. Det här är Brassa, ja. Tjocke! Ja, ni är stor pojke, ja. Tjocke! Oj! Och sen tar vi Billy. Kom, Billy. Big boy, Brassa! This is Billy. This is the big boy. Yeah! Yeah! Billy, va? Vad fan är det jag var? Alltså, vi luktar på det.